company. Bye. Lämna av. Överbefäl. Manöver. Hjälm respektive mössa av. Vi ska nu genomföra krigsmans erinran, eller soldaterinran som det heter i senaste utgåvan av Svensk Soldat. Och det kommer att gå till så att jag först kommenterar texten, varefter brigadchefen genomför soldaterinran. Det här med krigsmans erinran eller soldaterinran eller svära trohetsed har officiellt funnits i Sverige i drygt 350 år, där man har tvingat befäl och värnpliktiga eller soldater att svära en trohetsed till kungen eller, så som det är idag, till den svenska riksdagen.
ordning som de inte gillar. De skulle vilja ha en egen och annorlunda lagstiftning, men det får de inte ha. Och de är mycket begränsade när det gäller att kulturellt uttrycka sig fritt. Det har blivit oerhört mycket bättre de två senaste åren på det kulturella området. Men det har varit en svår begränsning i många, många år. I nästa mening sägs det att om Sverige blir angripet ska vi med vapenmakt hindra att landet faller i angriparens hand. Utåt och inåt så är det en mycket tydlig och enkel signal. Sverige tänker slåss om någon försöker komma hit. Det är en sak som ni ska uppfatta. Man ger sig inte bara efter kanske politiska diskussioner. Man kommer att slåss. Och det är ett av de stycken som är en sån här klar signal till vår omvärld. Försvarets styrka och landets säkerhet beror på den personliga insats som du och vi alla andra kan göra. Vi har allmän värnplikt i Sverige. Och i den här meningen sägs bland annat att försvaret är en angelägenhet för alla. Det är inte så att vi i Sverige ska ha en yrkesarmé som man har i så många andra länder. Och där det blir en uppdelning i vi och dem. Där de är satta att försvara landet för vår räkning. Det är en angelägenhet för alla och därmed en sak där resultatet bygger på den personliga insatsen hos var och en. Ägna sig åt strid är att syssla med ett lagarbete. Och när ni nu har varit ute den här dagen så kan ni alldeles säkert konstatera många situationer där det är så att var och en måste göra sin bit om helheten ska kunna fungera. Man måste kunna lita på att grannen intill, kompisarna i plutonen eller kompaniet eller bataljonen eller brigaden gör sitt för att helheten ska fungera. Det här med ovillkorlig lydnad uppfattar jag personligen som det viktigaste enskilda stycket i soldaterinran. Vi ska vara vaksamma mot allt som kan äventyra landets säkerhet. Det där innebär att inte bara nu, medan ni gör värnplikten, utan alltid framgent efter det att ni har gjort värnplikten, så har ni en skyldighet att hålla ögonen öppna. Försvarsverksamhet. Det förväntas av varje svensk som har gjort den allmänna värnplikten och alltså genomfört soldaterinran att hålla ögonen öppna efter sådana individer och det de kan tänkas göra och rapportera det. Genom vårt personliga föredöme ska vi främja samhörighet och god anda inom försvaret. Det har ni säkert också kunnat konstatera i den här militära miljön eller kanske under idrottsutövning innan ni ryckte in och efteråt. Att om man en gång börjar kvirra och några stycken hakar på det så kan man förstöra vilken positiv stämning som helst på mycket kort tid. Medan om man däremot hjälps åt att peppa varandra så kan man stå ut med ganska mycket i gruppen eller plutonen eller vad det nu är frågan eller hockeylaget. Den här meningen i soldaterinran ålägger oss alltså att försöka stötta varandra. Att försöka se till att vi möter varje svårighet tillsammans och med en positiv attityd. Och jag tycker att det är en mycket insiktsfull mening i det här stycket. Den sista meningen som i texten är lite skild ifrån resten av det hela och som markerar den slutliga viljan hos våra folkvalda politiker. Om kriget kommer ska vi med gemensamma krafter till det yttersta försvara vårt land. Vad som är till det yttersta är inte alldeles lätt att definiera för någon. Men jag uppfattar den här meningen så att om Sverige hamnar i krig så ska försvarsmakten kämpa så länge och så framgångsrikt att våra politiker kan finna en väg ut ur kriget till en för Sverige positiv fred. Så att Sverige efter kriget
leva i. Och det yttersta är alltså för mig i varje fall att hålla ut så länge, oavsett vad det kostar, vilka förluster man får, så att politikerna kan lotsa Sverige i ett fred som är positivt. Försvaret ska verka för att vår fred och vårt oberoende bevaras. Det ska värna vår frihet att själva forma vår rättsordning och vår kultur. Om Sverige blir angripet ska vi med vapenmakt hindra att landet faller i angriparens hand. Försvarets styrka och landets säkerhet beror på den personliga insats som du och vi alla andra kan göra, och på allas vår förmåga att samverka för att lösa de uppgifter som ålagts oss. Värdet av dina insatser bestäms av de kunskaper och färdigheter som du förvärvar under din utbildning och av din vilja att fullgöra de uppgifter som möter dig. Såväl i fred som i krig ska vi samvetsgrant och efter bästa förmåga fullgöra våra uppgifter och lyda givna order. Vi ska vara vaksamma mot allt som kan äventyra vårt lands säkerhet. Genom vårt personliga föredöme ska vi främja samhörighet och god anda inom försvaret. Om kriget kommer ska vi med gemensamma krafter till det yttersta försvara vårt land. Manöver. Uppdrag därför åt kompanicheferna att se till att detta genomförs under den återstående utbildningstiden. Formering till kompanier. Tillbaka! Grundkompani! Back! Därmed verkar försvaret för freden.
försvaret ska vara så starkt att det med säkerhet inte behövs. I andra meningen står det talat om att försvaret ska verka för vårt oberoende. Och det är ju så med oss i Sverige att vi tillhör inte någon militär eller politisk allians idag. Varken NATO eller Warszawapakten så länge den existerade eller någonting annat. Och idén var alltså alliansfrihet i fred för att i en krigssituation kunna stå neutrala, stå utanför kriget. Precis som man lyckades med under första världskriget och andra världskriget.